Jag heter Mattias Stenberg och jag har formgett soffan Ro för Materia. En soffa som har haft ambitionen att vara så där avväpnande rofylld och därav också namnet Ro. Målsättningen med Ro har ju varit en soffa som man sitter i och inte sitter på. Många gånger så blir ju soffor för offentlig miljö ganska hårda även om de är mjuka för ögat och man hamnar liksom sittmässigt ovanpå dem. Och det vill vi vända på med Ro. Det här är en soffa som man sitter i och som känns inbjudande att sitta i. Viktigaste inspirationen för mig som formgivare, det är ju insikten om att det finns ett behov någonstans. Inte inspirationen av en annan soffa eller av en annan stol. Vi ser gärna Ro i en klassisk lounge-miljö förstås, men vi ser också att Ro kan vara en soffa som inte bara är till för vila och väntan utan en soffa för aktivitet och interaktivitet. Och en soffa som därmed kan leta sig lite längre in i arbetsplatsen där man kanske normalt hade placerat en konferensbord eller ett arbetsbord för den skull. Det vill säga en soffa för ett aktivt möte. När det kommer till hållbarhet så är det förstås det viktigaste en möbel som är relevant och gör sitt jobb över tid. Idag, om 5 år, om 15 år. Sen när det gäller Ro så har vi också jobbat mycket med utbytbarheten av komponenter. Sidotyget, bärväven är löstagbar. Klädseln på sitsarna och sidoplymorna är löstagbar. Vi jobbar med en solid träram under sitsen och en dymetrolväv som gör att sitsen studsar upp och håller tillbaka tyget och mjukdelarna. Det vill säga en rakt igenom hållbar produkt. Vad gör Ro-soffan unik? Jag tror att det är kombinationen av uttrycket, en lätt igenkännbar produkt med en soffa som faktiskt är mjuk och inte bara mjuk rent visuellt, den är mjuk på riktigt. Sen är det också en produkt som tål att stylas åt olika håll. Med ganska lätta medel så kan man göra den enkel och elegant som vi har här, men också väldigt färgglad om man så vill. En produkt som tål att dra stilmässigt åt olika riktningar.